Idag så står vi i ett schysst rapsfält precis söder om stan, söder om Malmö rättare sagt, på Söderslätt. Det här rapsfältet ger jättefint intryck utifrån den vinter som vi har haft och den vår och sommar som vi nu har här. Vi är här just nu för att vi ska titta på intressanta rapssorter som vi hoppas att ni odlare i Sverige, rapsodlare, ska anamma och ta an och odla och så här till hösten. Det är jätteintressanta sorter med bakgrund av den vinter i synnerhet som har varit, men även den vår och sommar som är. Den ena sorten kommer från KVS. Den heter Elyps, eller Helypse kan man uttrycka det som. Nils Yngvesson kommer till att komma och berätta om den sorten här ute i försöken. Och även Aganos är en annan sort som är jätteintressant för kommande säsong. Och där kommer Syngenta och Mats Olsson Sörensson att berätta om den. När vi nu passerar olika fält runt om här i Sverige så kan vi konstatera att konditionen är rätt så varierad på rapsfälten. Vi kan konstatera att det är områdesvis och det är även i samma områden så har vi väldigt stor variation mellan olika skiften. Givetvis föds tankarna, vad är det vi skulle ha gjort och vad är det vi ska göra inför ny säsong? Viktigt att ta med sig då det är att gamla sanningar gäller ofta mer än ett år och de är gamla av en anledning, gamla sanningar. Så tillåt oss vi nu att skörda med ögat och börja liksom bena ut och dra slutsatser. Hur ska vi agera inför ny säsong? Så tänker jag så här, ett par punkter är viktiga att ta med sig. Kraftiga plantor, kraftiga rapsplantor i höstas, de är vinnande. De skiftena med kraftiga rapsplantor i höstas, de är vinnande här. Låga tillväxtpunkter, skiften med kraftiga plantor och låga tillväxtpunkter. De skiftena är också vinnande här. Då har du haft ett bra rotsystem, låg tillväxtpunkt, så har du alltså en hög vinterhärdighet. Konditionen på fälten är inte oberoende av rapssort, utan rätt sortval bidrar väldigt mycket också i sammanhanget. Men skapar man några förutsättningar, kraftig planta, låg tillväxtpunkt, rätt sort, och sen givetvis utför övriga odlingsåtgärder med finess, byggt på liksom ett korrekt beslutsunderlag, så lyckas man odla raps även 2023 och sannolikt 2024 också. Vi har kommit ut här i ett av de svenska sortförsöken med höstraps. Och just det här försöket som ligger mellan Malmö och Trelleborg, utanför Västra Ingelstad faktiskt, så har vi en sort som introduceras i år av firma Gullviks som heter Helyps. Ni får gärna uttala som fransmän gör som Helyps, men ni kan gärna säga Helyps också. Och varför introduceras just den nu? Jo, därför det här är faktiskt den sort som i fjol gav den allra högsta skörden, oljeskörden, i hela Sverige och faktiskt till och med lite bättre i Mellansverige. Men det där är nog mest en lek med siffror. Den går högst både i södra och Mellansverige. Det som är viktigt att komma ihåg. Förutom det så har den en annan trevlig egenskap. Den överlever vintern, det vill säga övervintringen är god. Inte topp, för det är alltid de här låga dvärghybriderna, men den är väldigt god. Och det har besannats även i år när vi har haft en hel del utvintringsproblem faktiskt i södra Sverige. I Skåne så är det ett antal sorförsök som har fått stryka på foten totalt därför att det är för många som har dött. Men Helyps har alltid tillhört de som har gått bäst. Utöver detta så finns det faktiskt inte speciellt mycket att komma ihåg, att man givetvis ska komma ihåg att så den. Man ska inte göra det för tidigt för då blir den lite för kraftig. Men man behöver inte göra det så sent heller för att man undviker den här kraftiga tillväxten. Alltså det är en sort för sådd i mellanläge, normaltid till lite senare för att utnyttja den allra bäst. Sen är det också så att den besitter inga fantastiska extra grejer som en del företrädare för sorter brukar skryta om på såna här filmer. Till exempel drösfasthet, till exempel fomatolerans, till exempel virustolerans. Det gör den inte, men trots detta så gick den allra bäst i år. Och det är inte så att de mest, eller drösfast innebär att de inte dröser alls. Det där är en gradskillnad. Den här är något under den grad eller den det märke man har satt för att den verkligen ska betecknas som drösfast. Men det har ingen dålig drösfasthet för det. Högst skörd i hela Sverige. Om vi ska vara riktigt ärliga så har det faktiskt gått lite grann bättre i Mellansverige.
Bra vinterhärdighet, ingen topp, för det har bara dvärghybriderna. Men en bra vinterhärdighet, en vinterhärdighet som gjort att den har överlevt i väldigt god omfattning även 2023 i Skåne, som har varit ett besvärligt år. Så det är inte för tidigt, så det är inte för sent. Vi tycker att normal såtypen passar den bra. Vill ni dra på lite grann på hösten, gör det i så fall också. Se till att tillväxtera den om det behövs i fyrbladstadiet på hösten. Men det är inte alltid, och det är långt ifrån alltid faktiskt, man får betalt för detta. Man hade absolut fått det 22 år. Okej hörni, tack så mycket för idag. Hoppas ni tar med er några intressanta punkter inför rapssådd 2023 och skörd 2024. Jag hoppas vi bidrar med det, och i synnerhet våra sorter då, Aganos, Ellipse. För goda råd och för kontakt, för beställning och så vidare, så har ni antingen möjligheten att använda vår pappersversion på Gullvikspraktikan som finns och kommer att finnas. Och sen så kan man klicka in på gullvikspraktikan.se också, som nu är webbversionen. Välkomna, hoppas vi hörs.